Vincent ville måla böndernas liv, precis som Millet hade gjort. Han ville skildra det enkla folket, dess arbete och fattigdom. Han ville måla så att man inte bara kunde se utan också känna fattigdomen. Själv hade Vincent blivit fattigare än de människor han målade. Aj. Vincent, ik stuur je het geld waar je om vroeg. Je plan naar Parijs te komen lijkt me geen goed idee. Verdomme Theo, ik ben ziek. Moet voort. Waar kan ik beter werken dan in Parijs? Bij jou. Ik ben dus toch gekomen. Zoals je ziet. Ik schrik van je. Je ziet eruit als een zwerver. Ben ik toch ook? Kom, je hebt een dokter nodig. En een bad. Boerenschilder. Zo goed als nieuw. Nu gav han sig ut för att upptäcka Paris. Paris där Eiffeltornet började växa mot himlen och Sacré-Cœur stod inklädd i byggnadsställningar. Paris, staden med de breda boulevarderna och det myllrande gatulivet. Paris, museernas och konstsalongernas stad. Här gjorde Vincent sitt livs största upptäckt, de moderna konstnärernas verk, impressionisterna som de hånfullt kallades. Vad en kleur! Die zon, oranje in het blauw paars van de schemer. Die schaduw, geen grijntje grijs op zwart, maar paars tegen het geel van het licht. Formidabel, kleur, pure kleur. Hoe anders dan dat grijze licht uit Holland. Det var ljuset och färgerna som intresserade impressionisterna. De återgav inte formerna exakt utan målade med snabba, brådskande penseldrag. När som helst kunde solen gå i moln och då skulle ljuset skifta och färgerna förändras. En, wat vind je ervan? Slordig. Haastig geschilderd. Maar wat een kleur. Rood en groen. Oranje, blauw. Geel en paars. Vincent började arbeta i en liten ateljé som Theo hade inrett hemma hos sig. Han började med blommor, eller rättare sagt med blommornas lysande färger. De dunkla, jordmättade nyanserna försvann snart från hans palett och ersattes av ett fyrverkeri av klara färger. Vincent hängav sig månader i sträck åt vad han kallade gymnastiska färgövningar. Blommor, pappersbitar, kartong, trådstumpar, ullnystan. Allt som han råkade ha till hands använde han i sitt sökande efter nya färgkombinationer. Brangult mot rött, brangult mot blått, färger som dämpar varandra och färger som skär sig mot varandra så att de börjar glöda.
När man använder färgerna så blommar blommorna klarare och vackrare. Doe je nou? Wat lief? Mijn nieuwe sok. Så fort Vincent lärt sig behärska sin nya färgsprakande palett gav han sig ut och målade Montmartre med dess pittoreska gränder. Kullen med väderkvarnarna var målarnas älsklingsmotiv. Han målade så länge det fanns en strimma ljus. Och sen vandrade han den långa vägen hem. Theo, kom eens kijken! Je wordt bedankt, ik sliep net. Het is midden in de nacht. Ja, slapen kan je nog je hele leven lang. Vergeet dat ik een drukke baan heb. Je hebt die rust hard nodig. Kom nou eens even kijken. Morgen kunnen wachten. Ik ben er nu mee bezig. Het ziet er mooi uit. Een bloemstuk bevalt me. Het werk wordt lichter. Ik heb het over het stadsgezicht, Theo. Het is nog steeds zo Hollands. Ik krijg die kleuren van de bloemstukken hier juist niet te pakken. Ik wou dat ik je kon helpen, maar ik ben geen schilder. Wil ik je laten kennismaken met Pizarro? Die grijze Abraham. Die ja. En nu wel trusten. Je komt er niet meer uit. Al schilder je de nachtwacht. Camille Pissarro blev hans tålmodige vän och beskyddare. Han invigde Vincent i impressionisternas teorier. Han berättade om deras sökande efter ljus. Om hur han själv och andra målare försökte måla ljuset, inte genom att blanda färgerna, utan genom att placera dem bredvid varandra på duken, som i regnbågen. Prick efter prick efter prick. Vincent målade nu utomhus varje dag. Ibland hade han en stor duk med sig så att han kunde måla mer än en bild av de pittoreska platser han hade upptäckt under sina strövtåg. Vincent började arbeta i samma teknik som han sett Pissarro och andra målare använda. Väldigt noggrant och kanske en aning tveksamt målade han varje färg för sig, prick för prick. Otålig som han var, blev prickarna snart streck. Det gick fortare så. Gula streck i vattnet för solsken. Lila för skuggorna i vågorna. Det gula tycks reflektera solljuset starkare. Det är som om ljuset dansade på vågorna.
Till den här platsen vid Seine återvände Vincent ofta för att måla. Och hans bilder fick en allt ljusare och rikare kolorit. Här ute i dagsljuset, i det fria, hade impressionisterna sina ateljéer. Från sina båtar studerade de ljusreflexerna i vattnet och Vincent fick nya vänner bland målarna. Pissarro som var läromästaren. Paul Gauguin som precis som Van Gogh hade börjat måla sent i livet. Den kortvuxne Toulouse-Lautrec som målade Montmartres ballettflickor. Paul Cézanne som precis som Vincent var en särling. Och den yngste i gruppen, den 19-årige Émile Bernard. Han och Vincent målade ofta tillsammans. Kleur, Bernard, kleur. Let op mijn woorden. Dat is de toekomst. De toekomst, ja. Nog iets verkocht? Nog voor geen sou. Maar we gaan voort. Wat het je zegt, Bernard? Onze tijd komt. De salon van je broer? Verkoopt hij niet van je? Vergeet het maar. Voorlopig schilder ik zo dat het mooi staat in de keuken. Die salon, dat zien we later wel. Toch heeft Theo pas nog een Monet en een Pizarro aangekocht. Ja, die hangen ergens boven, achteraf. Als wij iets willen, dan zullen we dat zelf moeten doen. Op de kleine boulevards. Niet hier. Hier hangt alleen de kunst die de bazen mooi vinden. Moet je zien. Gladgelikte parfumkoppen. De kunst van het verleden. Geen likje verf te zien. Geen grijntje kleur. Mensen van verf, mensen van kleur, die gaan wij maken. Ik, jij, Gauguin, wij. Det var en färgrik skara, precis som den här kvinnan med sitt eldsprakande hår. Eftersom Vincent inte hade råd med modeller målade han ofta självporträtt och han valde ljusa färger. Penseldrag i gult och brandgult för solljuset i ansiktet och på den blå jackan. Han är helt försjunken i sitt arbete. Men det här är också Vincent. Grova penseldrag i gult, rött och grönt som strålar ut åt alla håll. Han är spänd, explosiv. Hans sinne är i uppror. Långa, slitsamma dagar framför staffliet. Och på kvällarna diskuterar Vincent och hans kollegor den nya konsten och hur de ska nå ut med sina verk till publiken. De träffas hemma hos varandra och i ateljéerna och på Montmartres kaféer och kabaréer. Och där fanns Per Tanguys lilla butik där de köpte sina färger, träffades och försökte sälja sina tavlor. Det var nästan det enda stället där man kunde se verk av Gauguin, Cézanne och Bernard. Is dan 15 francs, Vincent? Vadertje, ik heb geen sou. Ja, maar er staan toch 10 francs van vorige week? Ik ben aan een portret van je bezig. He? Als het af is, betaal ik je daarmee. Wat moeten we met nog meer rommel van jullie klapschilders? Per, betalen zal die met harde francs. Oude heks. Kijk eens aan, Paul Gauguin. Voor iedereen altijd een vriendelijk woord. Zo, boef, nieuwe schoenen gekocht?
Japannetjes. Japannetjes? Oh, je bedoelt sandalen. Prenten. Die kleurvlakken. Kleine spel. Die versiering. Dat blauw. Groen van het water. Dat is wat ik altijd zeg. Als je iets groen ziet, maak het dan zo groen als je kan. Wat ga je ermee doen? Schilderen. Schilderen? Naschilderen zou je bedoelen. Ja. Belachelijk. En dan hang ik ze tentoon. Die prenten, die kosten nog geen sou. Is tenminste kunst die de arme man kan betalen. Hoor hem, vadertje. Onze kleine socialist. Och Vincent satte sina planer i verket. Han målade några tavlor som var inspirerade av japanska träsnitt. Och han fick hänga de träsnitt han samlat i ett café där han var trogen matgäst. Men inte länge. Caféet såldes med träsnitt och allt. Men Vincent lyckades få ställa ut Gauguins, Bernards och sina egna tavlor på ett annat café. Åtminstone för en kort tid. Men inte en enda duk blev såld. Alles wat je aanraakt verandert in een mesthoop. Ik ben je huishoudster niet, ik ben schilder. In plaats van dat jij wat van mijn werk verkoopt. Niet één schilderij heb je verkocht. Ik zou niet weten hoe. Je zou het in ieder geval kunnen proberen. Je zou zelf ook eens wat kunnen doen. Waar denk je dat ik mee bezig ben? Dat is niet waar. Heb je weer bonje gehad? Weet je wat die kale kikker tegen me zei? Nee, en ik wil het niet weten ook. D'accord, Vincent. Jouw tijd komt nog wel. Als ik dood ben, zeker. Dat zal niet lang meer duren met het drinken van jou. Heb je gegeten? Heb ik geen tijd voor gehad. Zou je zelf eens wat moeten ontzien? Ik haat die ambitie. Ik haat die armoede. Ik haat die mislukking. Ik ben geen mens voor de stad. Hij is vertrokken. Dus toch naar het zuiden. Zijn tweede Japan. Kijk. Kijk, hij is het niet vergeten, hè? Mijn portret. Een bijzondere kerel. Dat is hij. Ja, bijzonder. Dat is het. Wie zou dat zo in zijn hoofd halen, zijn achtergrond? Hij doet het. Misschien is hij ons ver vooruit. Het is het mooiste wat hij ooit heeft gemaakt. En dat ben ik. I ett plötsligt anfall av energi röjde Vincent upp i sin ateljé och prydde den med sina målningar och tryck. Vincent van Gogh tillbringade 2 år i Paris. När han kom dit var han en konstnär som skildrade landsbygden med ett kantigt formspråk och dova färger. När han reste därifrån var han en ljusets målare.